när diafragman släpper igenom den översta delen på magsäcken och därmed magmunnen, så kan magmunnen öppna sig och vi släpper ut innehåll upp i matstrupen. Och det här ger en hel del symptom. Fråga Charlotte. Reflux betyder återflöde. Och när man har ett återflöde av magsyra upp i matstrupen så kan det ge en hel del besvärliga symptom. Klassiska och vanliga symptom på reflux är sura uppstötningar, halsbränna och som brännande känsla bakom bröstbenet, segt, bubbligt slem, kanske mer vanligt morgon och kväll, harklingar, att maten lätt fastnar i halsen, kanske till och med att den fastnar så mycket att man måste spotta upp den och det kommer upp små bitar. Man kan ha en långvarig rethosta, astmaliknande symptom. Och det finns mycket som kan ställa till det när man har reflux. Har man långvariga besvär så har ju de flesta av oss då känt viss oro och sökt vård för att utreda vad beror det här på. Så det är ju viktigt att man gör utredningar, naturligtvis. Har man de här besvären så påverkar de ens vardag och natt. Och sover man inte gott på natten, då blir ju även dagen lite förstörd. Man kanske får ett kortare tålamod, man blir lättare trött, kanske lite mikrosömn, man behöver lägga sig på eftermiddagen, lite mer irriterad. Ja, kan ni känna igen er? När man har reflux så är den bakomliggande orsaken ett diafragmabråck. Diafragmabråck är inte en sjukdom utan betyder att man har ett tillstånd av försvagad inre muskulatur. Och när muskulaturen är försvagad så blir det också svårt för den övre magmunnen att placera sig rätt. För det är så att överst på magsäcken så sitter den övre magmunnen. Och när magsäcken och magmunnen är under diafragman, då kan vi inte ha reflux. Det är låst läge uppåt. Det som finns i magsäcken stannar där. Men när diafragman släpper igenom den översta delen på magsäcken och därmed magmunnen, så kan magmunnen öppna sig och vi släpper ut innehåll upp i matstrupen. Och det här ger en hel del symptom. Det finns ett tidigare avsnitt som går igenom mer detaljerat om diafragmabråck och vad diafragman har för betydelse för oss. Det är också så att när man har ett diafragmabråck, den här försvagade inre muskulaturen, så kan tillståndet förvärras. Symptomen förvärras och kommer oftare utifrån vad det är vi sysslar med i vår vardag. Om jag till exempel har försvagad inre muskulatur, böjer mig fram och knyter skorna, lyfter tungt, går på gymmet, tränar, jag kanske har ett yrke där jag använder min kropp och tar i ordentligt, ja, då är det ju så att vi får ett ökat buktryck. Vilket gör att magsäcken pressas upp mot diafragman, och är diafragman försvagad så blir det lätt för den övre magmunnen att glida upp i brösthålan och ge alla de här symptomen som också kan variera från dag till dag. Magsyra ska vi ha, den är viktig. Ungefär på ett dygn så tillverkar vi 2 liter magsyra. Magsyran har flera olika användningsområden och viktiga uppgifter. Dels så ska den sönderdela maten så att tarmen kan ta upp näringsämnen. Men den ska också döda virus, parasiter och bakterier som vi dagligen får i oss. Magsyra ska vara i magsäcken. När magsyra glider upp och befinner sig i matstrupen under en längre tid så kan vi drabbas av sjukdom, även om diafragmabråck i sig inte är en sjukdom. Har man magsyra mot sin slemhinna i matstrupen under en längre tid så kan vi få cellförändringar. De här cellförändringarna kallas för Barretts, och cellförändringar på sikt kan leda till tråkiga sjukdomar. Det är viktigt att inte gå runt med sina symptom obehandlade allt för länge. I nästa avsnitt så kommer jag berätta hur du kan behandla den bakomliggande orsaken till reflux, sura uppstötningar och halsbränna.